Nya Megane levereras med en automatisk klimatanläggning. Du kan välja mellan tre program, slow, normal och fast. Med denna funktion går det att justera systemets prestanda för att uppnå önskad komfort. Du kan även justera inställningarna för höger och vänster sida i kupéutrymmet separat. Funktionen frisikt hjälper föraren att snabbt avisa och ta bort imma från bilens alla rutor och ytterbackspeglarna. Du kan vara säker på att luftkvaliteten är den bästa inuti kupén eftersom det finns ett system som ständigt mäter luftkvaliteten utanför bilen och automatiskt slår på recirkulationsläget vid dålig luftkvalitet utanför kupén. Funktionen luktborttagning reducerar dålig lukt i kupén och aktiverar kupéfläkten vid parkering. Denna funktion är timerstyrd och stängs automatiskt av efter några minuter.